Hörrni, vill ni höra en spökhistoria? Nej, vi vill inte. Ja, jag tänker säga den ändå. Okej, okej. Så hörrni, det sägs att på kvällen, om man klär ut sig i väldigt konstiga kostymer, typ zombie-kostymer, så sägs det att en mördare som faktiskt bodde på den här jätten för bara 2 månader sedan kommer och försöker döda er. Okej? Okay? Visst låter det kul? Oh my god! Vi måste testa det. För jag tror inte på det här. Jag tror att det är fake. Jag tror inte. Ja. Och jag vill se om det är riktigt, okej? Okay? Det känns som att det är fake. Så, ja. Vi väntar tills det blir kväll och sen då kommer vi tillbaka. Okej, nu är det dags att se om detta är sant. Okej. Åh, oh, vem är... Isak. Isak, tror du att detta är verkligt? Jag vill ha en exklusiv intervju. Okej, Isak, tror du att den här historien om mördaren är sann? Nej. Ja, okej. Hörni! Ja, det låter som att Melker har sett en råtta. Han måste blivit riktigt rädd. Åh, oh, hej där Martin! Hej! Har du sett någonting kusligt än? Nej, bra vågor. Fina masker ni har, exakt i grått. Kunde väl variera lite ändå. Hörrni, vem var det där nere? Jag vet inte, såg ni någon? Ja, det var någon som sprang där. Vi går, ja, han var väldigt ful såg jag. Så det, vi går och kollar in det. Vi går och kollar in det. Ja, vi kollar in det fulla människor. Alltså, du jag såg någon. Jag är väldigt rädd. Jag blir dörren, hjälp mig! Och vänta, vem är det som kommer springande så här? Hej! Ja, tjena! Blända dig! Jag såg han där! Okej. Okay, kom, vi måste investigera. Vi måste utforska, se vad som händer. Okej. Jag är väldigt rädd faktiskt. Legenden är sann! Så himla rädd. Hej Isak! Kom. Isak, det är ett lik där nere. Vars är Martin? Va? Är det ett lik? Ja, det är ett lik. Vars är Martin? Jag vet inte. Martin? Va? Åh! Hjälp! Ah! Isak, bakom dig! Hej! Jag hörde att det fanns också någon shotgun här någonstans. Berätta inte vart vi ska! Nej, men typ att jag vände om det. Vänta! Jag hittar bra gömställe, Kom hit! Psst! Vart är du? That sound. Hej! What the... Vi är inuti den! Kolla, här kommer jag! It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Peekaboo. Inte alls.